Svenska medaljen. Vi börjar med bronsmedaljen. Tredje plats i junior SM 2011 från Rosbyarna. En applåd för Kim Nilsson. Andra plats i finalen, silvermedaljör representerande Piraterna, Linus Sundström. Och allra snabbast i finalen i kväll, från Indianerna, guldmedaljör i junior SM 2011, Simon Gustafsson! Stora applåd för våra tre medaljörer, Kim Nilsson, Linus Sundström och överst på pallen, Simon Gustafsson. Och mina damer och herrar, Målilla Motorklubb och Caucasus Oil hälsar er välkomna tillbaka redan imorgon. Då är det final i ungdoms-SM klockan 12 på den lilla banan. Och sen stora senior-SM klockan 16 här på stora banan. Välkomna tillbaka!